för några dagar sedan, jag tror det var dagarna före 6 juni, så stod Jens Stoltenberg och gjorde ett uttalande och sa att Ryssland utgör egentligen inget hot. Och sen då han till självfallet, nej, Ryssland utgör inget hot mot NATO-länder. Det vill säga med fingervisningen, gå med NATO så säger, så blir ni tryggare. Och när då man går ut och säger så här att ja, hela världen isolerar Ryssland. Hela världen isolerar Ryssland. Vänner, då ser Ryssland ut, då ser världen ut på detta vis. Det är hela världen enligt den beskrivningen. Den här bilden utav världen, den säger ganska mycket om hur vi i Sverige, eller hur egentligen väst ser på världen. Vi räknar alltså bort, vi räknar bort Kina, vi räknar bort Asien, vi räknar bort Brasilien, vi räknar bort Indien. Och som av en tillfällighet så är alltså, det finns något som heter BRIC. B-R-I-C-K-S-S, alltså BRICS, som är alltså en sammanslutning utav Brasilien, Indien, Ryssland, Sydafrika och Kina. Man räknar med att deras bruttonationalprodukt de nästa kommande 2-3 åren kommer att överskrida den NATO-sidan. Det bör vi ha i åtanke. Och det handlar framförallt inte om, som man vill trycka på, att ett hot är mot att Putin. Det är alltid så att en person är det man ska lägga tyngdpunkten på. The bad guy. Under Irak så var det Saddam Hussein. Nu har vi Putin. Men det handlar om system. Det handlar inte om enskilda personer. Just nu i detta ögonblick så har jag en vän som ska lämna flygplatsen i Kabul efter att ha varit där i en månad. Hon har upplevt vad vi inte kan föreställa oss. De har en speciell webbsajt i Afghanistan med där man alltså ungefär som man har trafikprogram som man talar om de senaste, ni vet, trafikstockningarna och så. Den här webbsajten, den här Facebook-sidan rättare sagt, den varje dygn så pytsar den ut de senaste akuta explosionerna, attackerna eller någonting för människors egen säkerhet. Ni kan tänka er det om ni skulle lyssna på Radio Uppland och lyssna, ja, där borta i det hörnet så pågår det just en explosion, där pågår det en annan attack och där kommer drönare varje dag. Vi kan inte föreställa oss vad krig innebär för någonting. Det är därför det är så lätt att gå ut och leka krig i Sverige och tro att vi ska gå på att krig är någonting som man bara övar. Det är inte så. Stina Oskarsson beskrev i Dagens Nyheter nu i en krönika för några dagar sedan hur när hon träffade i försvarskvarteret en befälhavare som liknade, hon sa så här, vad är skillnaden på en övning och en och vad är skillnaden på en utbildning och en övning? Ja, men det förstår du väl, sa han, lilla vännen, sa han. Det förstår du väl att det är skillnad på att ha sexualundervisning eller att ha sex. Och hon fick bita sig läppen för att inte liksom avslöja hur hon tänkte. Eller rättare sagt, hon tänkte att den försvarsmannen tänkte. Den militära logiken överskrider den vanliga civila. Och vi ska inte låta oss luras in i ett samhälle där vi kommer att bli som en plattform för USA, ungefär som man har i Nevadaöknen, drönarbaser. Det är det man vill använda Sverige till, att vara en plattform för, därför att vi har en tredjedel av landet som är helt tomt enligt vad de ser och ännu mer lämpligare än Nevadaöknen. Tack.